tänkte jag att vi skulle prata om gråsfärgning lite grann. Hur man då bevarar färgen och vad man kan göra för att kicka igång den lite extra. Jag har ju haft grått hår i 10 år typ. Ja, alltså jag har sagt 10 år, det är ganska många år. Så jag tänker att det är nog längre än vad jag tror. Men never mind. Och de frågorna jag brukar få är så här: ja men gud, du får din färg hålla så länge. Och kan man färga den på något sätt så? Och svaret är ju då: nej, man kan inte färga den så att den håller jättelänge. Och det jag gör är att jag gör någonting nästan varje gång jag tvättar håret. Vilket kanske man kan tycka är lite överkurs. Men samtidigt så har jag ju alltid en ganska bra färg på håret. Nu är den lite trött, för jag har tvättat faktiskt en gång utan att göra någonting. Och så är jag lite utväxt, det ser man ju typ här någonstans. Så idag då befinner vi oss i mitt badrum. Jag är nästan helt osminkad, för jag tänkte att jag ska faktiskt köra sån här klassiskt, vet, man duschar och så vänder man bara huvudet upp och ner. Så därför har jag också valt då en svart tröja, vilket är väldigt smart, för att då kommer inte synas om jag spiller färg på halva mig. Och det jag nu ska göra är att vi ska göra en liten sån här touch-up som då bara fokuserar på att jag egentligen schamponerar håret med då lite silvriga och violetta pigment för att då kicka igång den här färgen och få den liksom alive and kicking igen. Och då till min hjälp så har jag ju då, här är då mitt lilla, vad säger jag, lite secret recipe. Jag jobbar ju för ett varumärke som då heter Orway, men det här ligger lite utanför det kanske man kan säga. Och det här berättar jag som privatperson och inte som utbildare för det här varumärket. För då tror jag nog att de skulle så här storkna om jag berättar det här. Nu berättar jag det bara för er, mina närmaste. Men jag använder ju då deras shampoo. För jag tycker att det är helt fantastiskt. Det här är då silverschampo med lite violetta pigment. Som då neutraliserar lite gula man kan få. Också väldigt mycket vårdande ämnen, vilket gör att det hela blir lite bättre. För att ett sånt här hår är ju då också blekt naturligtvis. För att jag ska kunna få den här lite silvriga färgen. För att har man inte blekt håret så går det heller inte att få upp så pass mycket. Eller vad ska man säga? Har man inte blekt håret så finns det så mycket andra pigment i vägen som gör att du kan inte få till en grå färg. Så till exempel om du är så här, lite ljusbrun eller något, så är det inte bara att lägga på grått och så blir det grått. Utan du måste ta bort pigment för att få in färgen. Så det här schampot då, massa vård och lite violetta pigment. Men då gör jag ju någonting då som inte är godkänt av min chef då som jag jobbar med. Utan det här är någonting jag själv har hittat på. Så då gör jag så här att jag brukar då tillsätta i mitt fantastiska silverschampo, så tillsätter jag då schampopigment av då annat märke. Här har vi ju då en nyans som heter 881 och det är ju då lite mer hardcore silverblå. Så då får jag lite extra sådana pigment, plus att jag då tillsätter då 645 som är då en rödaktig färg som ligger lite kallt. Som innehåller då rött men också lite blått. Det är väldigt lite av den röda, annars kommer det bli ganska rosa. I värsta fall orange, ros, röd, trötta. Så att jag brukar ta typ 2 droppar kanske, pratar vi om. Så att mikroliter. Och sen kan man ta lite mer av 881. Jag skulle ju bara kunna ta en sån här typ av färg. Men den är inte speciellt vårdande. Och den blir lite för mycket av de blåa pigmenten. Så att det kommer kanske se lite greenish ut efter ett tag. Så jag brukar faktiskt gilla när det är lite mer violett. Så det här ska jag då smacka i huvudet. Och sen så brukar jag låta det här luddret sitta kvar. Så att jag tänker nu att jag ska hoppa in i duschen. Dock inte med kläderna på, utan vi kör bara den där, flip over. Ska tvätta håret med det här. Och sen kommer jag ut och visar, så får ni se hur det ser ut. Och vilken färg luddret har och hur det ser ut i håret. Och jag har ju som sagt ganska tunt och fint hår, vilket gör att jag inte vill tvätta håret så ofta. Så att den här behandlingen gör jag kanske en gång i veckan. I bästa fall. Så att, see you soon kalkuns. Nu så ska jag vänta ungefär 5 minuter. Jag har tagit väldigt mycket produkt. Det här schampoblandningen, min egen lilla mix. Just för att få ett ganska jämnt ludder. Så här är det inte tal om att man gör som i vanliga fall. Man tar lite schampo och så luddrar man upp det. Och så tror man att det ska bli ett härligt lödder och en jämn färg. Utan nu är det meningen att ni ska boosta och verkligen maxa. Så att i med ganska mycket. Man lägger lite grann och så tar man så 4 gånger. Och verkligen trycker in. Och sen pillar lite hela tiden. Just för att försäkra om att det blir jämnt. Så att det inte bara blir, ja men gud vad fint det blev här på den sidan. För där ligger det ganska mycket shampoo. Och här har jag slarvat. Så det är viktigt att man jobbar in det ordentligt. Så det jag ska göra nu då är att jag ska vänta ungefär 5 minuter. Och så ser vi
Om jag känner, ja men nu börjar det bita. För det brukar man se när man nästan tar bort lite så här. Så kan man se att ja nu börjar det fastna lite. För det som händer också är att när man sköljer ur det med vatten sen, så kommer det försvinna ganska mycket av det man ser här. Så att det kommer inte bli så här när jag sköljer ur det. Snart börjar jag bli nöjd. Snart. Man ser liksom att det händer lite grann. Man ser liksom här. Ser ni nu? Nästan lite rosa-lila-aktigt. Ja, kanske lite svårt att se. Men jag tror att jag ska skölja nu faktiskt. Alltså jag har lite tips till också. Handduk. Ta någon skräphandduk. För att jag har ju då genom åren förstört några stycken. Så att en grå handduk kanske inte är ultimat om du bleker håret mycket. För då kan det ju bli också få blekfläckar. Men när man använder gråa färger och färgar håret med, så är det ju bra om kanske inte köra en vit handduk. Utan en grå handduk äter upp dem. Så att om jag nu ändå har lite rester, kanske har någonting typ örat eller bakom örat kanske. Eller ja, det fastnar ju lite pigment lite överallt. Så kommer inte det synas på min gråa handduk. Så den här, där är min officiella skräphandduk. Så att det är också ett tips om ni ska hålla på med sånt där hemma. För att det är så mycket som är förstört. Därför är allt bäst egentligen att göra frisören. Men eftersom jag är frisör så får jag göra det hemma, tänker jag. Nu ska jag ju då torka det här, så får vi se vad som hände. Och så här blev det. Ser ni? Nu har jag ju aldrig mitt hår så här rakt. Men det är lite för att ni ska se hur färgen blev. Den har ju liksom inslag av en rosa-grå touch. När man går ut i solen så ser man det väldigt tydligt. Nu blir den mer glansig, ny och känns inte så trött. Trots att jag använder då som sagt både röda och blå pigment. De är väldigt lite. Så får man bara en ny fräsch färg som inte har några gröna tendenser alls. Och inte känns trött utan känns väldigt ny, silvrig och ganska snygg. Vad tycker ni? Så det här är i alla fall en av mina fräscha upprutiner som jag har för den här hårfärgen. Någon gång kommer jag säkert ta med er när jag gör den här lite mer violett rosa-aktiga färgen. Jag kan lägga en liten bild här nere så ser ni hur den ser ut. Den är lite mer crazy. Det som är nackdelen med den är att den är väldigt känslig och kan bli väldigt lätt flammig och fläckig. Eftersom att det är supersvårt att göra det på sig själv. Man ska egentligen vara frisör så man bara kan stå och packa håret ordentligt och verkligen titta på varenda hårstrå. Jag står i mitt badrum med spegel och bara, ja, det här blir nog bra här bak. Och här är det också ganska bra, eller? Ja. Och så blir det lite vad det blir. Så den här varianten är mycket lättare och mycket mer safe. Eftersom att man har bättre kontroll på vad man gör. För att det är inte så mycket pigment så att det kan inte bli jättefel. Och man ser inte riktigt om det är lite ojämnt någonstans. Utan det blir ändå en väldigt fin helhet. Så det är ett väldigt mer safe tips för de som inte är frisörer i grunden. Så ni som vill bli gråa, lycka till! Vi ses snart igen. Hej hej!